har Sveriges viktigaste musiktävling tagit sig hit till Göteborg. Festivalstämning råder, juryn är taggad, deltagarna är väldigt taggade. Jag är supertaggad. Är du taggad eller? Ja, såklart! Okej, Kirsten, nu är vi i Göteborg igen, som vi älskar. Ja. Två dagar. Den här gången så ska vi toppa, hitta en ny Sebastian Valdén, en ny Agnes, en ny Liamo. Vi tror på Göteborg. Nu ska ni ha en vinnare från den här stan och utstant oss. Nu kör vi. Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Skitbra. Our song on the radio, I hope it don't sound the same. Now baby, dancing, but I'm dancing with another man. Förlåt, jag måste ställa. Det är bra. Halleluja. Do we got a star in here? Yes, we do. Jag kommer från ett TV-program som är kallad för Idol. Och det finns en kille här någonstans som heter Anton Elvestrand. What? Snälla spela igen. Snälla lura mig mer. Spela min favoritvals. Jag vet inte någon någonsin som har fått bara tre ord från min mun. Nej. Det har aldrig hänt. Benjamin Ingrosso går runt och hoppas att han är nya Ted Gärdestad. Han är jättebegåvad, men inte fan är någon ny Ted Gärdestad. Men det skulle du kunna vara. Det skulle du kunna vara. Det är så. Ja, vad säger vi då? Ja, men det är liksom, ja, det kommer säga klara, färdiga, gå. Ja! Ja! Mitt mål. Yes. Tack, tack, tack. Och där försvann Anders Bagge. Tack. Det var målet. Tack. Tack. Jag har med Bagge att göra. Tack. Åh, gud.